Nej men se där då, lilla Jeppe gav mig en liten nominering, så nu tar vi kör här tycker jag. Botten upp som de brukar säga. Jävla kallt det var, jävla kallt det var. Oh, jävla brain freeze det var. Tar vi den sista lilla, jag hade ingen större glas, okej? Okay? Då var det klart då. Då ska vi ta mer nomineringar. Men vad är det för jävla lampor som lyser? Måste rapa. Vad är det för jävla luft? Jaja. Jävla lampor. Så kan lysa. Får du måste vara sönder då. Mina nomineringar nu då. Vilket ska vi ta? Nej, vi tar en liten Seb. En liten Denk. Åh, vem mer då? Nej, vi tar Anna. Han blir bra. Lite manligt sådär. Fan. Jävla luft i magen, hon på stör mig hela tiden här. Oh, ja. Men tack för mig då. Nu ska jag gå och käka lite, en liten habanero. Hur säger man så? Jag kan inte uttala det. Men vi ses nu.